Välkomna hit allihopa till Naturskyddsföreningens webbinarium om hur energianvändningen kan se ut i framtiden. Det är 260 personer anmälda till det här webbinariet och det tycker vi förstås är fantastiskt roligt. Det här är det första seminariet, webbinariet, i en serie som vi har nu när Almedalen har ställts in. Och nästa seminarium kör vi redan på måndag och det handlar om hur produktionen av ekomat kan öka i framtiden. All information om seminarierna vi har framöver finns på vår webbsida. Just nu pågår i Naturskyddsföreningen en kampanj om att fossilbefria Sverige. Och i juni fokuserar vi på utbyggnaden av Preemraff. Kolla gärna på vår webb där det finns en mailkampanj och du kan vara med och försöka stoppa de här planerade utsläppsökningarna. Nu ska jag lämna över till Kristina Östman som är sakkunnig inom energi hos oss på Naturskyddsföreningen. Och hon ska berätta lite om hur vi tänker att energianvändningen kan se ut i framtiden till 2040. Och därefter kommer vi ha en debatt mellan fyra energipolitiska talespersoner från riksdagen. Välkomna och välkommen Kristina. Tack så mycket Johanna. Och hej allihopa, varmt välkomna. Jätteroligt att det var så stort intresse för det här. Jag heter som sagt Kristina Östman och är energisakkunnig på Naturskyddsföreningen. Och jag ska göra en liten dragning om hur vi på Naturskyddsföreningen ser att energianvändningen i Sverige både kan och behöver ändras till 2040. Och som utgångspunkt i det här så har jag en rapport som vi släppte i höstas, Fossilfritt, förnybart, flexibelt, framtidens hållbara energisystem. Och i den går vi då igenom visionen för energianvändningen och energiproduktionen i Sverige, men just nu ska vi fokusera på användningen. Ofta blir det ju annars så att mycket av energidebatten handlar just om produktionen. Hur mycket el ska vi producera, vilka kraftslag ska vi använda, var ska biobränslen komma ifrån? Men det känns väldigt roligt därför att prata om just hur energianvändningen utvecklas över tid. Och när vi tittar på framtidens energianvändning så utgår vi hela tiden från tre principer. Där vi börjar med effektivisering först. Vad kan vi göra för att minska onödig eller överflödig energianvändning inom olika sektorer? Steg nummer två, elektrifiering. Där det är möjligt är elektrifiering i de allra flesta fall det mest hållbara alternativet. Och slutligen hållbara biobränslen som kan då ersätta resterande energibehov. Totalt sett så visar vi i den här rapporten att Sveriges energianvändning kan minska med nästan 40%. Samtidigt som energianvändningen minskar så kraftigt totalt så ser vi en ökning av elanvändningen. Och det beror helt enkelt på att en stor del av utfasningen av det fossila både inom transportsektorn och industrisektorn består av elektrifiering. Något annat som kommer skilja energianvändningen i framtiden är inte bara att vi använder mindre utan att vi använder energin väldigt mycket smartare än vad vi gör idag. I dagens elsystem och så som systemet har sett ut historiskt så har vi hela tiden kunnat anpassa elproduktionen efter elanvändningen. Så fort alla sätter på sin vattenkokare eller kopplar in sin elbil eller en industri ökar produktionen så ökar elproduktionen i någon kraftanläggning. Men när vi går över till ett system med väldigt mycket mer förnybar, variabel elproduktion, då kommer vi behöva hantera de här variationerna på andra sätt. Och jag kommer prata mer om vad det här betyder inom olika sektorer. Men totalt sett så innebär det att vi kan öka Sveriges elanvändning utan att det blir väldigt mycket högre effekttoppar i systemet. Så nu kommer jag gå in sektor för sektor och prata lite grann om energianvändningen. Jag börjar med transporter och sen kommer jag till bostäder och service och industri. Svensk inrikestransport orsakar en tredjedel av Sveriges totala utsläpp ungefär per år, 17 miljoner ton. Om vi räknar med utrikestransporter också, alltså utrikesflyg och utrikessjöfart, då hamnar vi på 28 miljoner ton. Så för att vi ska ha någon chans att klara klimatutmaningen så måste det ske en radikal förändring i hur vi transporterar oss. Och något som ironiskt nog underlättar den här omställningen är att vi har ett ganska eller ett väldigt ineffektivt transportsystem idag. Tittar vi på vägtrafiken till exempel så orsakar den dels stora utsläpp av koldioxid men också buller, partikelutsläpp, trängsel i våra städer. Så genom att vi ställer om till vad vi kallar ett mer transporteffektivt samhälle så kan vi både minska energianvändningen och utsläppen
och få mer levande städer. Och det här kan man göra i tre steg, där det första steget handlar om att effektivisera bort trafik. Helt enkelt minska behovet. Ett exempel på det här, om vi tittar på lång sikt, kan handla om en bättre stadsplanering. Där vi har en närhet mellan arbetsplatser och mellan bostäder. Tittar vi mer på kort sikt kan det innebära ökade möjligheter att arbeta hemifrån. Här har vi sett bara under de senaste månaderna en extrem inlärningskurva för oss alla vad gäller hemarbete. Och även om vi inte vill se precis den utvecklingen, så tror jag att många av oss har sett att hemarbete och mindre jobbresor kan vara ett fullgott alternativ ibland. Steg nummer två i transportomställningen handlar om att styra om till mer effektiva transportslag. Det här kan handla om att ta kollektivtrafik istället för bil eller tåg istället för flyg. Tredje steget är att gynna vad vi kallar en mer effektiv framdrift. Så den sträckan som du ska resa med ett visst fordon ska då använda så lite energi som möjligt. Och ett exempel på hur man kan åstadkomma det här i vägtrafiken är sänkta väghastigheter. Totalt sett visar vi med de här åtgärderna att vi kan minska energianvändningen i svensk transportsektor med nästan 50%. Om vi tittar på vägtrafiken som kvarstår efter den här omställningen, så kommer majoriteten 2040 vara elektrifierad. Något annat som kommer känneteckna privatbilismen framförallt 2040 är delning. Vi kommer frångå den normen som vi har idag, där väldigt många hushåll har antingen en eller till och med två bilar, varav de står parkerade majoriteten av tiden, i genomsnitt 95%. Något annat som kommer skilja sig i hur transportsektorn ser ut 2040 jämfört med idag är att elbilarna kommer kunna vara med och balansera elproduktionen och bidra till en smartare elanvändning. Det här kan ske genom att elbilarna först och främst laddas nattetid eller när det blåser väldigt mycket. Men på sikt kan det också ske genom att elbilarnas batterier används som buffer. Så de laddas när elpriserna är låga och sen kan de mata in el i systemet vid behov. Tittar vi på bostäder och service, så är det här en sektor där det också finns en väldigt stor potential för energieffektivisering, men inte lika höga utsläpp som det finns inom transportsektorn. Totalt sett så visar vi att bostäder och service kan energieffektivisera med 25% på elanvändningen och 30% på värmeanvändningen. Och de flesta av de här åtgärderna kan göras och är lönsamma redan idag. Det finns en enorm radda av energieffektiviserande åtgärder som det finns lönsamhet i. Men trots att de är lönsamma så genomförs de inte av olika skäl. Exempel på det här kan vara en villaägare som har direktverkande el men som skulle kunna spara in kostnaderna av att investera i en värmepump på bara några år. Men samtidigt som el- och värmeanvändningen minskar inom den här sektorn så ser vi att elanvändningen kommer öka i datahallar. Och datahallar finns det ju redan nu ett väldigt stort intresse av att investera i från internationellt håll i Sverige. Luleå och Avesta senast ett exempel här. Så där ser vi en ökning av elanvändning. Och precis som transporterna kommer kunna vara med och balansera elsystemet, så kommer även hushåll kunna göra nytta här. Här kan bostäder bidra med så kallad efterfrågeflexibilitet som gör att de anpassar sin elanvändning efter till exempel elpriset. Ett exempel kan vara en värmepump som styrs automatiskt direkt efter elpriset utan att det påverkar inomhustemperaturen. Den sista sektorn som vi ska titta på är industrin. Inom svensk industri så orsakas ungefär en tredjedel av Sveriges totala utsläpp. Vi har en tung och energiintensiv industri och vi visar här i rapporten att det finns en möjlighet att energieffektivisera med 25%. Stora delar av det här kommer vara teknisk energieffektivisering, medan en annan del kommer vara ändrade produktions- och konsumtionsmönster. Vi kommer behöva gå mot ett mer cirkulärt samhälle och då se över vilka material vi producerar och hur mycket. Även industrin kommer kunna bidra med balansering av systemet, framförallt genom vätgasproduktionen. Där vätgas kan produceras när elpriset är lågt och sedan användas under en längre tid framåt. Det var den snabbdragningen av hur Naturskyddsföreningen ser att energianvändningen kan och behöver utvecklas. Det här kommer inte ske av sig självt. Så därför är jag väldigt glad över att vi har fyra politiker här som ska få prata lite mer om hur vi ska kunna åstadkomma den här förändringen. Tack. Precis. Tack så jättemycket, Kristina, för en jättebra dragning. Och nu är det dags för debatt. Vi har alltså med oss här idag fyra energipolitiska talespersoner från riksdagen.
Det är Rickard Nordin från Centerpartiet. Det är Lorenz Tovatt från Miljöpartiet. Patrik Engström från Socialdemokraterna. Och Lars Hjälmered från Moderaterna. Precis. Och nu ska vi först börja med en mentimeterfråga som ni i publiken ska få svara på. Och ni riksdagsledamöter kan fundera över denna så länge. Det är pågår teknisk undersökning av denna mentimeterfråga. Jag ställer den så länge medan den kanske kommer upp på bild här. Där kom den, tror jag. Och frågan lyder alltså, är det möjligt att minska energianvändningen genom energieffektivisering så mycket som vi på Naturskyddsföreningen säger till 2040? Och ni ser där, man går in på www.menti.com och använder en kod som är 24 53 44. Och så får man välja det man tycker verkar mest sannolikt. Och medan ni svarar så kommer jag, där ploppar upp lite olika svar. Härnäst kommer jag fråga er riksdagsledamöter vad ni tänker om denna fråga och jag kommer att be er att i första skedet svara ja eller nej helt enkelt i en första runda och sen kommer vi ta en till runda där ni får möjlighet att utveckla era svar lite grann under kanske 30 sekunder. Och då har vi många som ploppar in sina svar här. Några stycken tänker att ja, det här kommer gå med dagens styrmedel. Ganska många fler tycker att det kommer att gå, tror så, med kraftigt ökade styrmedel. Och så är vi några som tittar som tänker att det är nog helt omöjligt. Vad bra. Jag tror att vi kan gå vidare till paneldebatten nu och hälsa våra riksdagsledamöter välkomna igen. Nu är ni i bild tror jag. Varmt välkomna. Och ni hörde frågan. Jag kommer nu att be er en och en att svara ja eller nej. Och sen kommer ni få en till chans att utveckla era svar. Och jag börjar med Rickard Nordin, Centerpartiet. Ja eller nej? Kommer ja, det här det att klart. Gå? Det är klart. Det är klart att det går. Det visar ju rapporten. Tack så mycket. Det var en bra kommentar. Lorenz Tovatt, Miljöpartiet. Ja. Tack. Lars Hjälmered, Moderaterna. Ja, absolut. Det är tekniskt möjligt. Och sen har vi Patrik Engström från Socialdemokraterna. Vi skulle ju ha debatt, så jag skulle väl säga nej då egentligen. Men ja, men det är bra. Min övertygelse är ju ja då, men okej. Då ber jag faktiskt dig, Patrik, börja. Du skulle vilja säga nej, eller ja kanske, men utveckla ditt svar lite. Ja, precis. Alltså det, tack för rapporten, om vi börjar den ändan. Alltså det är ju, man ser ju framtiden med tillförsikt. Men samtidigt så finns det naturligtvis utmaningar med detta. Och det jag inte ser idag, som jag önskar att jag såg, det är de här positiva tecknen. Så jag tror som den här mentometerundersökningen, alltså då, om vi ska lyckas så då krävs nog ett antal andra styrmedel än vad vi ser just nu. Och de har inte jag klart för mig de ska se ut, men jag ser ju potentialen och jag hoppas vi når dit, men det är stora procentsiffror som ska till och det tror jag kräver sitt politiska hantverk. Tack så mycket. Då ska vi se Lars, Moderaterna. Ja, naturligtvis är det ju tekniskt möjligt att göra detta. Sen väcker det tycker jag ett antal frågor. Vad vill vi egentligen med Sverige och utvecklingen framåt och vad är en önskvärd utveckling?
Jag tycker att ni lyfter fram flera bra delar i detta, till exempel peka på möjligheterna av effektivisering i olika delar av samhället. Det tycker jag är jättebra. Det är ju känt att jag och Naturskyddsföreningen kanske har olika uppfattningar om man ska styra mot förnybart eller om man ska styra mot fossilfritt till exempel. Det är en punkt ni har i er rapport. Låt mig peka på en punkt där jag tycker man kan diskutera lite med samhällsutveckling. Det är ju industrin. Jag delar det att man kan ställa om stora delar av industrin från fossila bränslen till förnybart, till elektrifiering till exempel. Men jag tycker inte vi ska ha ett absolut mål för energianvändningen i Sverige. Jag skulle snarare säga att det är önskvärt med fler industrietableringar i Sverige. Fler datahallar, fler andra typer av industrier och att man använder bra el, bra annan energi i Sverige, bra allmänna villkor att producera i Sverige. Det är en önskvärd utveckling och då skulle det kunna innebära en samlad ökad både el- och energianvändning. Så jag tycker att där kan man problematisera en del av er rapport på temat vad vill vi framåt med Sverige. Okej, tack så mycket. Rickard Nordin från Centerpartiet. Ja, men det är klart att det här är möjligt. Som sagt, det visar ju er rapport också. Det jag tycker är intressant är att även i er rapport så ökar ju energianvändningen ganska rejält. Och den ligger ju inte så himla långt ifrån vad en del andra säger att vi kommer att behöva och vilja ha. Och det visar ju också på vilket enormt behov av energieffektivisering vi har. Sen kräver ju även er rapport rätt mycket saker. Alltså när vi pratar elvisomställning och annat så behöver vi använda dem och gräva upp de mineralerna till exempel på ett hållbart sätt. Och där har vi något jobb att göra i Sverige tror jag. Vi kan inte säga att det här ska göras någon annanstans när vi har sådana resurser. Så att det kräver ju både styrmedel på energieffektiviseringen i sig, som ju Menti också visar, jag tror vi är rätt eniga där. Men det kräver ju också att vi tar ett ansvar för de tidigare leden för att kunna nå dit också. Tack så mycket. Lorentz Tovatt, Miljöpartiet. Ja, men jag vill också börja med att säga att jag är så glad över den här rapporten. Jag tycker att den är på alla möjliga sätt väldigt, väldigt bra. Och jag tycker det är så himla bra att den har som utgångspunkt att man först ställer sig frågan, vänta nu, behöver vi den här energin? Eller kan vi effektivisera bort den? Och därefter titta på, av det som återstår i energibehov, hur ska det produceras? Allt för ofta i den politiska debatten så är det bara fokus på produktion, produktion, produktion. Och gärna att den ska växa väldigt mycket. Inte minst mina kära kollegor har ett tydligt fokus på det och väldigt många aktörer omkring i samhället har ju fokus på att det måste bli mer energi hela tiden. Jag tycker att det i grund och botten är en bakvänd utgångspunkt för den här politiska diskussionen. Jag ska bara säga en sista sak. Jag tror att det här är fullt möjligt. Jag tycker att det är önskvärt. Jag tycker att vi måste vara sparsamma. Och jag tror inte att det är möjligt om vi inte effektiviserar transporterna. Och där tror jag det finns väldigt stora politiska skillnader. Jag tror inte att det finns särskilt många politiker eller partier som vågar göra det som krävs för att vi ska effektivisera transporterna tillräckligt. Tack. Vi kommer komma in på transportfrågan om en liten stund. Men jag vill börja med en annan fråga som relaterar till det vi är i idag. Som präglar alla vårt liv väldigt mycket, nämligen coronapandemin. Och det är ju helt uppenbart att det finns ett akut behov av statligt stöd för att stimulera ekonomin. Och ett område som vi då har identifierat som väldigt lämpligt för att stödja, som faktiskt kan både ta oss ur den ekonomiska krisen och eller bidra till det i alla fall och möta klimatutmaningen, det är just investeringar i energieffektivisering. Den långsiktiga effekten blir ju förstås både lägre kostnader för företag och för hushåll. Och det handlar om att man får en bättre inomhusmiljö och en förbättrad konkurrenskraft. Så att det är väl min första fråga till er helt enkelt. Vad tänker ni om detta? Att energieffektivisera oss ur krisen? Och jag riktar mig först till Lars Hjälmered från Moderaterna och därefter kommer Lorentz Tovatt, Miljöpartiet. Ja, alltså den här coronakrisen gör ju att det blir väldigt låga elpriser, vilket kan vara så att säga, bra för mig som konsument. Men långsiktigt så är det ju problematiskt för varenda elproducent att det bärs inte oavsett kraftslag som det ser ut just nu. Jag skulle säga att
En slutsats är att ett antal reformer på elenergimarknaden måste vi göra. Det behöver vi göra före corona, det måste vi göra nu. Och då tänker jag sådana saker på om att titta på elnätsregleringen, marknadsmodellen, kapacitetsproblemen till exempel, överföring inom landet, de regionala problemen. Allt det där ligger fast. Men som svar på din fråga skulle jag säga att jag tycker absolut att man kan titta på till exempel en sån åtgärd som att utöka rotavdraget. Idag är det ju en 30% i reduktion. Vi vet att det är en väldigt effektiv konjunkturåtgärd. Men det handlar om att göra bra saker, kunna hålla kvar människor i arbete och sånt där. Att kunna utöka det med till exempel subventioneringsgraden eller hur stora belopp du får göra. Det tycker jag absolut kan vara en åtgärd att titta på för att få en slags återstart i ekonomin. Och det inkluderar ju det rimligen viktiga investeringar i villor och radhus till exempel. Tack så mycket. Lorenz, och sen kommer jag släppa in Patrik. Jag tycker att det är en klok ingång i det här läget. Vi kan dra vissa lärdomar av finanskrisen 2008-2009. Den viktigaste lärdomen av den krisen, det är att de stödpaket och de bailouts som gavs ut, de gick i nästan ingen utsträckning alls till det som man kan kalla för gröna sektorer. Det här ledde till liksom hämndutsläpp. Utsläppen ökade ju ännu kraftfullare året efter på grund av att de här stödpaketen var så liksom slöa när det gäller de gröna aspekterna. Och det där, den lärdomen måste vi liksom dra och bli bättre denna gång. Och då tycker jag att energieffektivisering är en sån sak som det är liksom en bra åtgärd som skapar sysselsättning och som dessutom betalar sig tillbaka under många år framöver. Det som vi har funderat på kopplat till det är att man skulle kunna sätta upp en fond för industrins energieffektivisering till exempel, som kan komplettera de stöden som finns idag. Och den här fonden skulle kunna fungera så att den är finansierad med en avgift också på industrin, så att det finns en självfinansiering där. Och sen så har vi funderat på också om man skulle kunna titta på ett bonus-malus-system för energismarta produkter och sådana saker. Men jag tycker absolut att man ska tänka smart här och fokusera på energieffektivisering. Tack så mycket. Patrik Engström, Socialdemokraterna. Ja, absolut. Vi är inne någonting, helt klart inne på spåret här. Alltså redan innan corona så pratade vi mycket om omställning, energiomställning och hur kan vi göra på bästa möjliga sätt. Och det är helt uppenbart att när vi ska kickstarta igång ekonomin nu, så att sätta den här prägen på våra tänkta stöd för att få igång ekonomin så att vi skyndar på omställningen, jobbar med energieffektivisering. Och gör, alltså det blir fler uppsidor på att starta ekonomin om vi också tar med det här, precis som Lorenz nämnde. Va? Alltså vi har ju ett jobb att göra. Låt oss göra det i samklang med arbetslöshetsbekämpning eller vad vi nu ska använda för uttryck. Så att absolut, och jag tror inte det finns något politiskt stor skiljelinje i den här frågan, utan här är vi nog ganska eniga att det är bra att ha miljöprägel på det som gör att vi kickar igång ekonomin. Tack så mycket. Då har vi Rickard Nordin kvar från Centerpartiet. Ja, men tack så mycket. Och det är ju lite svårt att komma efter det här gänget, men vi har ju ett antal saker från Centerpartiet som vi skulle vilja genomföra. Dels så skulle vi förlänga det stöd som finns nu till den tunga industrin med energieffektivisering. Det löper ut nu om vi inte gör någonting, så det skulle vi vilja fortsätta med. Sen kommer ju det här gröna avdraget som vi har fått igenom när det kommer till solceller, laddstolpar och batterilager. Där hade vi velat få med mer, sånt som energieffektivisering i byggnader till exempel. Där har vi lagt förslag tidigare men fick inte med oss de andra, så det hoppas vi att kunna driva på och få med framöver. För att det skulle ju göra stor skillnad just för de här som ofta egentligen är lönsamma, men som man inte riktigt tänker på, värmepumparna som du nämner ibland till exempel, eller andra typer av åtgärder med isolering och sådant i hemmen, för de är viktiga att få igång. Industrierna många gånger är ju lönsamma och där kanske det handlar mer om andra åtgärder, men också på den kommunala nivån ska jag lyfta fram. Där har vi väldigt mycket ventilationssystem, byggnader och annat som är ineffektiva. Och där behöver kommunerna också ta ett större ansvar själva. Det finns ju de som har satt upp en liten fond som ungefär som Lorenz pratar om, och så använder man den fonden för att effektivisera.
Och då tjänar man också pengar på att göra det. Så man sedan lägger tillbaka in i fonden och så får man ytterligare medel för att fortsätta effektiviseringen. Så där finns det också jättemycket att göra. Det tror jag vi behöver uppmuntra kommunerna lite bättre till att nyttja det som faktiskt finns idag. Tack. Jag går vidare till nästa fråga som handlar just om våra transporter. Och som ni har sett i vår rapport, ni som har läst den och som ni hörde från Kristinas presentation här alldeles nyss, så är det ju så att vår bild är att det finns stora möjligheter att kraftigt minska bilismen genom effektivisering på olika sätt. Men för att det ska vara möjligt så behöver man förstås ta hänsyn till att förutsättningarna ser väldigt olika ut i olika delar av vårt land. Och vi föreslår därför en vägbeskattning som varierar både med fordon, det vill säga hur effektivt det är, men också med vad man kör, som i tätort eller om man kör på landsbygden. Och min fråga till panelen här nu blir då, vad tycker ni om ett sådant förslag? Och jag riktar mig först till Rickard Nordin från Centerpartiet och sen kommer jag be Lars Hjälmered från Moderaterna att fylla på. Men som företrädare så att säga, för hela landet som Centerpartiet ju är, så är det ju ljuvmusik såklart i våra öron. Om man kan hitta en sån beskattning som funkar över hela landet som differentierar på var man kör och vad man kör, så vore det perfekt. Det finns ju två stora utmaningar med ett sånt här system. Det är dels integritetsproblematiken. Ska staten verkligen veta exakt var du kör någonstans? Det behöver man utreda mycket mer. Det säger ju också IVL som har gjort en sån här rapport. Och det andra är ju, hur inkluderar man de utländska bilarna? För det gäller ju att de också betalar när de kör på våra vägar, så att de inte kan glida undan. Det blir ju jätteviktigt. Plus då, hur får man det här systemet att funka över tid? Men vi ser ju jättegärna att det här utreds vidare, för det här behövs någon rejäl statlig utredning. För att, ja, men om man kör en elbil på landsbygden så ska ju det vara otroligt mycket billigare än att köra en stor diesel-SUV i storstäder. För att miljökostnaden skiljer sig så mycket åt. Och vi har ju ett problem idag att, så att säga, en bensinbil, den är överbeskattad på landsbygden, men den är underbeskattad i städerna i förhållande till den miljöskada man gör. Och det vore ju rimligt att jämna ut såklart. Tack för det, Rickard. Lars Hjälmered, Moderaterna, håller du med om detta? Nej, inte helt ska jag säga. Jag delar ju Rickards uppfattning att det finns ett antal utmaningar vad gäller integritet till exempel. Vi måste ju naturligtvis i alla de styrmedel vi har redan i dagsläget till exempel titta på självklart hela landet ska leva, olika perspektiv, de kostnader som finns. Menar vi allvar med detta hela landet så måste vi naturligtvis så här, titta hur är förutsättningarna att bedriva företagsamhet i alla landsdelar på olika sätt. Vi är ju för olika typer av beskattning och har varit länge, så att det är inte det det handlar om. Jag skulle snarare säga så här, att det vi också behöver göra utöver att diskutera den typen av beskattning, det är ett stort elektrifieringspaket där vi med vår budget förra året, och det räknar kallt med att vi kommer att återupprepa och förfina och utveckla i år. Ett exempel på en sak som innehåller detta, det är ju ett väldigt, väldigt kraftfullt stöd till utbyggnad av teknikneutral laddinfrastruktur som alltså både kan vara vätgas, el eller andra lösningar, som vida överstiger regeringssatsning. För det tror vi är någonting som kan verkligen pusha igenom den här effektiviseringen som behövs i transportsektorn och komplettera det med till exempel forskningssatsningar. Det behöver vi också göra och inte bara titta på beskattningssidan. Tack så mycket. Då ber jag Lorentz Tovatt från Miljöpartiet att kommentera samma fråga. Jag vill ju gärna säga annat också om transporterna, men jag vet inte om vi kanske kommer komma in på det. Men, jag fyller på lite om du vill. Ja, härligt. Jag tänkte säga någonting då först om det här med avståndsbaserad beskattning. Vi tycker också det är spännande. Vi har absolut inte stängt den dörren, utan det känns som någonting som vi bör titta närmare på framöver. Sen så utöver de varningsflagg som Rickard lyfte, så vill jag också lyfta en annan aspekt, och det är att man ska inte lura sig själv och tro att en sån beskattning per automatik kommer minska biltrafiken i den utsträckning som avses i till exempel den här rapporten. Det känner ju jag till sedan många år, eftersom jag tillhör ett parti som ju driver på för ökad beskattning av till exempel med koldioxidskatt. Att trots att den skatten på alla möjliga sätt är väldigt, väldigt bra, så finns det ju ett väldigt kraftfullt motstånd i riksdagen och bland andra aktörer i samhället. Så bara för att en skatt är så att säga bra utformad, så betyder inte det att det finns ett politiskt stöd bakom.
Och det måste man liksom vara medveten om när man föreslår en sån här sak. Jag tror att vi måste använda en rad liksom, metoder för att få fram den här effektiviseringen som är så nödvändig. Och bara för att nämna några då, så utöver då den här möjliga skatten framöver, så ska man väl säga att det första vi borde göra är att sluta göra fel. Sluta subventionera det fossila. Och framförallt sluta bygga såna här enorma och onödiga stadsmotorvägar. Förbifarten är ett exempel på det. Många partier vill ju även bygga Österleden, som ju är bokstavligt talat en stadsmotorled som går in i stan helt enkelt. Och sen så fortsätta med de här skatterna. Trängselskatten är jätteviktig. Vi måste på något sätt också hantera parkeringsfrågan på privat mark. Sänkta hastigheter är också ett bra alternativ. Och sen så naturligtvis stora investeringar i alternativen. Vi måste få till större investeringar i cykelinfrastrukturen och i kapacitetsstark och attraktiv kollektivtrafik. Tack så mycket. Då har vi Patrik Engström från Socialdemokraterna. Ja, tack. Ja, men alltså, försiktigt positivt, väldigt intresserad. Alltså, vi vet ju hur utvecklingen ser ut idag. Om vi ska göra någonting drastiskt så måste vi göra någonting annorlunda. Så att utifrån det perspektivet är positivt. Själv bor jag på landsbygden i Avesta. Och jag har ju, som ni förstår, jag har lite... Den här frågan bland medborgarna är inte enkelt. Här har man ju två bilar per hushåll. Av något annat skäl än att man bara vill det för att det är kul. Utan för att många måste få ta sig till och från jobbet. Eller av andra skäl. Va? Men det som är intressant tycker jag när vi diskuterar detta. Det är ju hur många personer åker i respektive bil. Jag såg någon utredning att det var i snitt 1,2 personer. Och där någonstans tror jag vi måste titta om vi ska minska biltrafiken. Alltså titta mer på delningsekonomi. Titta mer på den typen av frågor. För att attrahera människor att åka mer tillsammans. Bilarna kommer att behöva hur den är. Alltså, jag tycker att vi borde diskutera elektrifiering av fordonsflottan och delningsekonomi mer för att hantera de här frågorna. Men det jag inser, här är väldigt mycket känslor också. Ett bystugemöte och prata bensinskatt eller den typen av frågor. Det kan vara hela havet stormat faktiskt. Och då har vi inte folkopinionen med oss. Och det behöver vi ha när vi gör stora samhällsförändringar. Som det här handlar om. Tack. Är det någon som vill kommentera på någon sak som har sagts här bland er? Eller ska vi gå vidare? Ja, Rickard, varsågod. Nej, men det finns ju, som en del andra varit inne på, också väldigt många fler åtgärder som behöver göras. Så för att ska vi minska utsläppen och energieffektivisera transporten, då är ju elektrifieringen helt avgörande. Både på lätta och även tyngre fordon. Både så att säga, på fler ellastbilar och annat. Vi behöver ju också gå över till andra bränslen. Ska vi klara av att lägga över mer på järnväg till exempel, som ju kanske inte är full nu i coronatider, men i vanliga fall så är järnvägen full. Då behövs det nya stambanor exempelvis för att vi ska kunna lägga över mer gods där. För man vill ju inte köra saker på lastbil långa sträckor om man inte måste. Utan det går ju på järnvägen i väldigt hög grad. De flesta lastbilstransporten är ju till och med nästan inom en kommun och definitivt inom ett län. Så att där finns det ju jättemycket att göra om vi ska klara av de där riktigt långväga. Då behöver vi mer järnväg. Och sen är det ju en väldigt stor skillnad. Patrik var inne på det lite. Mellan olika delar av landet. Du kan inte ha one size fits all med koldioxidskatt och tro att det kommer lösa allting. För att många människor, bor du på landsbygden, ja, du ska skjutsa folk till din innebandyträning, du ska ta det till jobbet, du har visserligen ofta inte lika långt, men du har inget kollektivtrafiksalternativ på samma sätt. Hemma hos mig har de lagt ner järnvägen i Småland. Det går 3 bussar om dagen. Det går liksom inte att åka kollektivt och jämföra det med att bo i Göteborg eller Stockholm eller något annat. Och då måste vi ha till alternativen. Då går det inte bara att tänka att vi ska bildela och åka kollektivt. För att det funkar inte i verkligheten. Tack. Så att det är viktigt att komma ihåg. Hela landet ska med. Tack. Då har vi Lars som vill kommentera detta och sen också Lorenz.
Tack. Jag tycker en viktig poäng ni gör detta, det är ju ökad möjlighet när det gäller delning. Det är ju sånt som Rickard säger, att det inte är one size fits all naturligtvis. Men kan man utveckla den typen av tjänster allt mer, så är det ju naturligtvis jättepositivt. Det är ju spännande forskning i Göteborg, Lindholm Science Park, DriveMe, Drive Sweden, när man tittar på olika typer av samhällsutveckling, samhällsplanering, modern mobilitet, att värna mobiliteten utan den typen av negativa utsläpp, som är superspännande. Så finns det en aspekt till i detta, och det är ju egentligen autonomin, där man bland annat på Lindholm men också på andra ställen tittar på detta. Där det ju handlar om att jobba med kombinationen, kan man säga lite förenklat ju, av elektrifiering och autonoma övervakade fordon. Och det är ju enorm potential om vi tittar på vad det kan betyda för lastbilstransporter till exempel i kombination i ett intermodalt system. Och det satsar vi gärna fortsatt mycket på också. Tack. Lorenz? Ja, alltså jag vill egentligen mest föra till protokollet att det inte finns i princip förslag från de andra partierna som kraftigt kan minska biltrafiken och lastbilstrafiken och flygtrafiken. Och det är ju det här kokar ner till. Jag vill ändå bara liksom att det ska vara tydligt när vi debatterar det här. Ta bara lastbilstrafiken som exempel. Där säger vi måste lyfta gods från lastbil till järnväg, eftersom det innebär effektivisering och därmed också minskade utsläpp. Flygtrafiken, vi måste minska flygtrafiken, för annars kommer vi inte klara våra klimatmål. När det gäller biltrafiken, minska biltrafiken. Och de här typen av politiska liksom, mål och politik för att lösa det finns inte hos de andra partierna. Ta bara Moderaterna som exempel. Förlåt att jag är lite yvig nu, men Moderaterna vill alltså sänka koldioxidskatten med 7 miljarder. Alltså 7 miljarder kronor. Det betyder att man vill, eller det betyder att man ökar utsläppen. Och det betyder att man ökar mängden biltrafik på våra vägar när det istället måste minska. Och jag tycker att i en sån här debatt så framstår det som att alla vill väl. Men det är faktiskt inte så att alla har den typen av politik. Det vill jag ändå föra till protokollet. Tack, Lorenz. Nu måste jag ju förstås då släppa in Lars som blev utpekad. Och sen kommer också Rickard få kommentera, och sen ska vi gå vidare. Jag ska ge Lorenz Tovatt helt rätt att i vissa beskattningsfrågor och annat så har vi olika ingångar och olika synpunkter på detta. Det är helt riktigt, vi ska inte säga någonting annat. Jag kan bara lyfta fram ett annat exempel, och det handlar ju om detta med till exempel transporter av biomassa. Där har vi tydligt föreslagit detta med långa fordon i kombination med förnybart bränsle som HVO till exempel. Där har ju Lorenz Tovatt och de bromsat, och där vet man att skulle man gå över till mer användning av långa lastbilar till exempel för att hämta timmer i skogen, så kan du minska utsläppen med 30%. Och där är det ju Centerpartiet som har bromsat detta, medan finnarna har visat på vad det kan betyda för konkurrenskraft och minskade utsläpp. Så att det är både vin och vatten i detta, Lorenz, det måste jag säga. Rickard, är det vin och vatten? Ja, men det är det. Och nu tror jag Lars råkade säga Centerpartiet sista gången där, för det är ju snarare vi som har drivit på för de här längre och tyngre transporterna. Man kan ju energieffektivisera, alltså där pratar vi verkligen effektivisering. 15-20% är ett svep. Och jag tror att Lorenz gör det lite lätt för sig när han säger att ja, vi ska lyfta över lastbilarna till järnvägen. Som sagt, de flesta lastbilarna går väldigt korta sträckor. Då går det inte att lyfta över. Och ska vi klara av att lyfta över de långa, då måste det till mer stambanor. Och det har vi om några drivit på. Jag var dessutom, för att, om man nu ska peka ut någonting, jag var på en debatt i Europavalsrörelsen på Gotland, och då pratade Miljöpartiet om att ta tåget till Europa, och man kan ju försöka att ta tåget till Gotland. Det går liksom inte. Vissa delar av Sverige kommer behöva andra transportslag, och då måste de också både effektiviseras och de måste också göras förnybara. Så att det blir inte riktigt så lätt som Lorenz får det säga när han sitter i Stockholms innerstad. För där kan man absolut köra mindre bilar, man kan dela bilar, man kan åka kollektivt. Och man kan köra med ellastbilar, men det kan man inte i hela Sverige, och det måste funka överallt. Men snälla någon, det där är ju ändå en halmgubbe. Alltså det är ju ingen som säger att man ska ta tåget till Visby. Dessutom, Rickard Nordin, du sa själv att det är möjligt att energieffektivisera så mycket som föreslås i Naturskyddsföreningens rapport. Du är däremot inte villig att stryka under på de åtgärder som krävs för att vi ska kunna göra det i enlighet med rapporten. Alltså det här kokar ner till. Är man villig att faktiskt minska trafiken på det sättet som krävs, eller är man inte det för att man helt enkelt vill gynna de som kör bil? Jag gav just ett förslag på 15-20% energieffektivisering på lastbilstransporterna som Miljöpartiet är emot. Så jag tror att vi kan nog diskutera vem som vill och inte vill.
Tack så mycket. Det är minimal effektivisering i jämförelse med om man skulle flytta det till järnväg istället. Nu hörni, tänker jag gå vidare på nästa fråga. Och det handlar om kärnkraften. Det finns ju en tydlig koppling mellan energieffektivisering och kärnkraftsdebatten. Nämligen så att argumenten för kärnkraft ofta handlar om ökad tillgång på el för att kunna exportera mer eller möjliggöra elektrifiering av svensk industri och transportsektor. Men precis samma effekt kan ju faktiskt uppstå genom att minska den nuvarande elanvändningen genom effektivisering. Det syns i våra rapport och i Kristinas presentation. Och jag vill vända mig först till Lars Hjelmered, för Moderaterna, ni använder ju ofta, ni vill ju gärna ha mer kärnkraft helt enkelt och använder de här argumenten för detta. Om du reflekterar över detta i ljuset av att det faktiskt går att effektivisera i samma utsträckning som kärnkraften skulle bidra med. Mm. Ja. Mitt fokus det är ju fossilfriheten i detta. Jag tittade igår kväll när jag förberedde inför det här samtalet vi skulle ha idag. Då hade ju Sverige 37 gram i produktionen i utsläpp, medan man hade 290 gram i Tyskland och 666 gram i Polen. Och det sätter fingret på något sätt där vi är. I Sverige så är det ju lite förenklat att all energiproduktion, eller elproduktion ska jag säga, förlåt, är ju med låga utsläpp. Så för mig handlar det om att ställa låga utsläpp mot höga utsläpp. Och då menar jag att vi ska använda alla fossilfria kraftslag. Kärnkraft, vattenkraft, olika former av ny förnybar energi som vindkraft. Och det är kombinationen som ger styrkan för Sverige. Men också att man kan nyttja det i andra länder. Så för mig är liksom ingen dogmatik att det är kärnkraften per se eller att det ska kopplas. Det som kan komma dock det är ju att ni pekar på prognoser. Det finns ju andra som Svenskt Näringsliv och Ingenjörsvetenskapsakademin och andra som gör att omställningen av transporter, omställningen av industrin kommer kräva en ökad elanvändning. Ja, då måste det samlas, mötas naturligtvis. Men jag menar då att av klimatskäl och konkurrensskäl så finns det mycket som talar för att nyttja kärnkraften under överskådlig tid framåt. Jag skulle säga att en strategiskt viktig fråga nu är att se till att vad gäller vattenkraften, att det beslut vi fattar i riksdagen får genomslag så att inte myndigheter på, så att säga, går stick i stäv med önskan om att värna och utveckla vattenkraften och också att vi kan nyttja mer av vindkraft och annan teknik framåt. Det är för mig kombinationen och vägen. Tack så mycket. Rickard Nordin, Centerpartiet, vill du kommentera på det? Ja, men jag tycker att kärnkraftsfrågan faktiskt är en icke-fråga. Marknaden visar att det inte är lönsamt att bygga ny kärnkraft och den vi har får ju fortsätta tuffa gå. Det är, tror jag, i princip alla politiska partier numera överens om. Så att det här är en icke-fråga om vi ska bygga ny kärnkraft, för det kommer inte hända. Vi har ju också, det kom en studie precis nu i veckan från Linköpings tekniska högskola som visar på att om man vill åt, så att säga, el över hela året, det här som man brukar prata om i kärnkraftsdebatten, vad händer när det inte blåser och så vidare, så är biogasturbiner ett fantastiskt komplement. Som gör att du kan köra de där få timmarna som du inte täcker upp i systemet. Och du kan göra det till en kostnad som är ganska liten. Så att du ligger långt under nyproduktionen för kärnkraft. Och sen såklart, kan vi energieffektivisera som dessutom är lönsamt så är det ju ännu bättre. Då kan vi ju antingen få mer utrymme till elbilar och annat. Eller så kan vi exportera mer. Och det kommer säkert variera lite vad vi använder det till över tid. Så att jag tycker att det är välkommet med lite mer fokus på energieffektivisering, för det uppfyller ju, som du säger, också många gånger samma syfte. Speciellt när vi kan kapa topparna när vi använder som allra mest. Det är oftast i hushållen när det är kallt ute. Kan vi isolera lite bättre och använda lite andra uppvärmningskällor då, så har vi ju kommit väldigt långt på vägen i ett bättre elsystem. Tack så mycket. Rickard, du nämnde tidigare ett förslag om det förslag om skattereduktion för grön teknik som inkluderar solceller, laddstolpar och batterier. Men du sa också just det här med att det faktiskt inte inkluderar energieffektiviserande åtgärder och smart styrning till exempel för värmepumpar. Och du sa att vi fick inte med oss de andra. Du hade gärna velat se det. Och jag antar att du menar att de andra är ingående partier i januariavtalet. Och jag vänder mig till Patrik Engström. Är det, varför fick inte Centerpartiet med sig Socialdemokraterna om nu detta är det som Rickard menade? Ja, jag själv satt ju inte med i de förhandlingarna så jag kan inte återge det exakt vad som sägs. Men jag misstänker att det handlar om en kostnadsfråga helt enkelt.
Vi är ju också positiva till den här utvecklingen när det gäller grönt avdrag. Det är inte tu tal om det. Jag skulle också välkomna en debatt runt rotavdraget som vi har haft ganska länge, och vissa partier vurmar extremt mycket för det, och jag tycker ju absolut att man bör, alltså det finns ju ändå begränsat med resurser, och vi har ju faktiskt haft rotavdrag under en brinnande högkonjunktur tidigare, och ja, så kan det ju naturligtvis vara, men om vi sätter en grön prägel på det avdrag som ändå staten har möjlighet att ge, då tycker jag vi hamnar mer rätt. Om man raljerar lite kan man väl säga så här att nu har vi bytt kök eller badrum ett tag. Låt oss fundera på hur vi kan skruva på dessa avdrag så vi bidrar till omställningen på ett bättre sätt än vad vi gjort hittills. Tack så mycket. Lorenz Tovatt, Miljöpartiet. Ni ingår ju också i januariavtalet. Känner du dig träffad av Rickards kommentar om att Centerpartiet inte fick med sig alla i detta, att även inkludera energieffektiviserande åtgärder? Ja, jag vet inte riktigt. Det är möjligt att det har funnits partier som inte har varit jättepositiva till det, åtminstone nu i ett inledande skede. Det här avdraget är ju nytt och ska ju liksom, det kan ju tänkas växa på sikt och sådär, men det finns ju förstås vissa budgetbegränsningar också. Men jag ska bara säga det att från mitt perspektiv, jag stänger inte dörren för det, men jag tror ju att det vore ännu bättre om vi fick på plats ett liksom brett och stort och kraftfullt styrmedel som tvingade fram energieffektivisering istället. Det som kallas för kvotplikt eller vita certifikat. Alltså det vill säga att man sätter mål för olika sektorer för hur mycket de måste minska sin energianvändning, och sen så tvingar man fram en marknad för att handla med de tjänsterna som det innebär. Det vill säga det blir helt enkelt en mer marknadsmässig lösning för att få till den typen av energieffektiviseringar. Och fördelen där det är att man kan ha det brett. Det gröna avdraget är ju jättebra på massa olika sätt, men riktar sig ju framförallt till villakunder. Ett sånt här tvingande stort energieffektiviseringssystem, det hade ju kunnat ske både inom alla fastigheter men också inom industriella processer och så vidare. Så det är ju min huvudlösning framöver, och någonting som vi har saknat under många, många års tid. Att liksom ett stort system för hur vi ska kunna liksom minska energianvändningen framöver. Och det är min lösning helt enkelt. Får jag säga någonting om kärnkraften också? En minikort, för nu vill jag nämligen släppa in publikfrågor. Så att en superkort kommentar om kärnkraften, sen kommer det komma publikfrågor. Nej, men jag skulle bara säga det att vi har ju snart nästan stängt hälften av Sveriges ursprungliga kärnkraftsreaktorer. Och vi exporterar mer än någonsin. Och vi har dessutom ingen akut effektbalansproblem i Sverige. Så jag förstår verkligen inte den här liksom paniken över kärnkraftens vara eller icke vara. Vi klarar oss väldigt, väldigt väl, och nu fördubblas vindkraften på 3 år. Dessutom så utvecklas tekniken för vätgas, batteridrift, flexibilitetstjänster och så vidare. Så jag känner att det känns tryggt att kunna säga nej till det mest farliga kraftslaget. Tack så mycket. Lars ser ut som att han vill hugga in, och det får du göra superkort medans min kollega kommer upp här på scenen. Då vill jag bara säga kort så här. Vi kan gärna prata för och mot kärnkraft, både befintlig och ny. Men jag vill bara säga, jag håller inte med om Lorenz Tovatt att vi inte har kapacitetsproblem. Jag tror att vi fortsatt och framåt kommer ha en diskussion kring, om vi tittar på den elkrisen som var i Stockholm och Skåne. Ordet är inte sagt där. Svaret på lösningen är inte kärnkraft, det är inte det jag förordar. Men att säga att vi inte har balans- och kapacitetsproblem, det tror jag var mycket felaktigt. Tack. Då hälsar vi Isabelle Strängbom välkommen upp på scen. Och du har koll på publikfrågorna. Tack. Ja, det stämmer. Det har kommit en hel del frågor och kommentarer. Och jag har med mig dem nu, så vi kan väl ta några av dem. För det första har vi en fråga som låter så här. Kan man ge energibolagen i uppdrag att hjälpa sina kunder att energieffektivisera? Idag har energibolagen totalt fokus på att producera mer förnybar energi och jobbar lite med energieffektivisering. Lars Hjelmred, vill du svara på det?
Ja, klart man kan ge ett uppdrag. Det jag tycker jag gärna tar en diskussion om, jag skulle säga att vi kan gärna ta en diskussion kring elmarknadens utformning framåt. Och i en sån diskussion kan man gärna prata om till exempel detta med aggregatorer, om det går att koppla ihop till exempel privatkunder med styrning av värmepumpar och på andra sätt. Hur ser den ekonomiska uppsidan ut för mig som kund? Vad har de för drivkrafter som bolag? Jag vet, det har varit en diskussion, ska man ha den här timvisa mätningen eller kanske gå ner på kvarten till exempel? Och jag är öppen för att titta på, finns det andra så att säga, tekniska eller skattemässiga hinder som gör att energibolagen kan komma igenom det? Tack. Ska vi ta en till fråga, kanske riktad till någon annan? Så ni kan få passa på och kommentera på varandras, när alla kanske har, eller några frågor har ställts. Ja, alla har en fråga var här, så kan vi absolut göra. Rickard Nordin, vill du svara på, hur ser paneldeltagarna, står det, men då får du svara först då, på decentralisering, till exempel utveckla mer lokal service och arbetstillfällen för att minska behovet av bilresor på landsbygden? Ja, det var ju rätt att få det från Centerpartiet, men det är klart att vi tycker att det vore bra, och där har vi också drivit igenom en del när det kommer till just lokal service, lanthandlar och annat. Det är extremt viktigt, men det här är också en beteendefråga. Ska de där sakerna finnas kvar i längden, så går det inte bara att ha statliga stöd. Då måste ju fler människor faktiskt aktivt välja att nyttja den servicen. Så det är också extremt viktigt. Det är en beteendefråga helt enkelt. Men ska vi ta just energifrågorna som ju kan vara relevanta och koppla till då, så vet vi att decentraliserad energi, det är också bra ur säkerhetssynpunkt. Det säger ju Totalförsvarsberedningen har ju lyft fram det som en jätteviktig säkerhetsfråga. Så att jag tror att vi ibland blir för fasta i de här riktiga miljöfrågorna. Kan vi koppla det till mer, som ja, vi var inne på, luftkvalitet och hälsa, säkerhet till exempel, då kan vi komma mycket längre, och där är decentraliserad energi jätteviktig. Vi går vidare med de två frågorna till, så får ni fylla i om en liten stund. Patrik Engström, vad säger du? Här är en sakfråga som handlar om, hur ser Sveriges vätgasstrategi ut? Ja. Det kan jag inte svara på, jag har inte sett den. Så jag tror inte att vi har någon. Är det någon annan som vill säga något där? Annars går vi vidare till nästa fråga. Ja, både Lorentz och Rickard om vätgasstrategin. Ska Lorentz börja så kan Rickard få fylla på där på den frågan. Jag tror att Sverige borde ta fram en nationell strategi för både vätgas och annan energilager. Vätgasen är ju superspännande på massa olika sätt. Det första, det har redan nämnts här, men det första är ju naturligtvis att den kommer kunna ta vara på all den förnybara kraft som vi kommer få in i systemet. De gånger det blåser som mest så kommer vi ha ett överskott av energi. Låt oss då ta vara på den och lagra den i vätgasen. Men utöver det så kan liksom vätgasen och batteridriften eller batterilagringen komplettera varandra så att de balanserar systemet på kort och på lång sikt då, helt enkelt. Och jag tror att vi behöver en nationell strategi för hur vi ska bygga ut detta och hur vi ska få igång bygget av anläggningar och liknande. Nu ligger Sverige redan i framkant, men det finns de som ligger ännu längre fram när det gäller detta. Så vi ska ta tillbaka ledartröjan ännu mer i den frågan, tänker jag. Rickard Nordin, du delar den bilden att vi behöver en strategi? Ja, alltså jag delar bilden att vi behöver en strategi och att det finns rätt mycket att göra. Däremot delar jag inte Lorentz bild av att vi ligger långt fram, men vi ligger snarare väldigt långt bak när det kommer till vätgas. Den här regeringen tog enormt lång tid på sig att bara teckna firma för det som kallas vätgasinitiativet inom EU. Så att jag skulle snarare säga att vi kanske ligger väldigt långt bak, och den här regeringen har varit något av de sämsta i Europa på att anamma vätgasen. Vi har ju i Sverige 5 vätgasmackar, tror jag, vilket ju är helt horribelt om man jämför med väldigt många andra länder. Så att ska vi med på det här tåget på riktigt, då är det dags att börja leverera, och det har faktiskt inte den här regeringen gjort. Jag måste bara svara på det. Jag ska bara säga att man kan tycka att vätgas inom bilsektorn, att vi ligger lite långt bak där. Det må vara hänt, men det är inte där som den vätgasen kommer att göra som absolut störst nytta, utan det är ju som lager kapacitet och som för att ställa om industrin och liknande. Och där ligger vi ganska långt fram, så tillvida att vi ju har varit med och finansierat hybridprojektet som kommer att vara helt avgörande för massa aspekter av omställningen. Och då blir det ju väldigt konstigt att man inte väljer att teckna firma då för vätgasinitiativet i Europa som just tittar på hur den breda användningen av vätgas utöver fordonsindustrin som man vägrar att skriva under tills vi faktiskt drev på, så det tog 2 år extra. Det är väldigt konstigt om man nu är så framåt.
Hörrni, är väl inte en pappersprodukt som är viktigast. Jag skulle vilja släppa in ytterligare en sista fråga från publiken. Ja, och den är då riktad till Lorenz Tovatt. Den här är lite utmanande att hålla kort, men jag tror att du får göra ett försök. Den är formulerad så här. Det är viktigt att utforma förslagen så att det finns både morötter och piskor. Det tycker jag att den här personen är bra med bonusmalus. Finns det något annat man kan göra på landsbygden? Lorenz, du får första ordet. Nu vet inte exakt vilken del av samtalet som vi pratar om när det gäller landsbygden. Men det finns ju förstås jättemycket. I den här debatten har vi varit inne på en del kring biobränslen. Inte minst biogas. Det är ju någonting som ju tas fram oftast på landsbygden. Som passar väldigt, väldigt bra i transporter på landsbygden. Och som ju produceras då lokalt och som ger avsättning för lantbrukare och liknande. Sen så tycker jag ju att det blir väldigt spännande att se vad den nya fordonstekniken kan åstadkomma när det gäller till exempel anropsstyrd kollektivtrafik. En av utmaningarna med människor som bor, alltså transportbehovet hos människor som bor glesare, det är ju just detta med att liksom kunna fylla upp en buss eller någon liknande, att få en ekonomisk lönsamhet i kollektivtrafik till exempel. Men om den kan vara anropsstyrd, ja, men då har vi ju plötsligt en väldigt bra affär. Ja, så finns det ju jättemycket mer att säga. Vi vill ju ha både morot och piska naturligtvis. Och en morot för att producera hållbar energi, det är ju att liksom till exempel fastighetsskatten ska gå tillbaka till lokalsamhället. Att man ska kunna vara delägare i den lokala vindparken och sådana saker för att göra det mer lönsamt och kittlande att ställa sig bakom energiomställningen. Tack så mycket. Hörrni, klockan tickar snabbt. Det är dags att börja runda av och vi kommer ha en till Mentimeterfråga nu. Och den lyder så här. Utifrån vad vi har hört från politikerna idag, känner du dig mer eller mindre övertygad om att omställningen är möjlig? Och precis som förra gången så går man in på menti.com och trycker in koden 245344. Och medan ni svarar i publiken så vill jag passa på att tacka alla er som har lyssnat. Och jag vill varmt tacka er riksdagspolitiker som har varit med under den här timmen. Och bidragit till den här viktiga diskussionen om framtidens energisystem. En hållbart producerad el ska ju räcka till väldigt mycket i framtiden. Samtidigt finns det ju idag, som vi har hört och som alla håller med om, stora energieffektiviseringsvinster att göra i olika delar av systemet. Och jag i alla fall har under seminariet fått intrycket av att alla av er deltagande politiker och förhoppningsvis fler partier i riksdagen delar den här bilden att det finns mycket att göra. Och jag tycker också att jag har hört flera konkreta åtgärder som man skulle kunna sjösätta. Och det hoppas jag att ni politiker och andra politiker i riksdagen och även på kommunnivå jobbar vidare med och att ni som har lyssnat trycker på för en sån förändring kan bli möjlig. Nu är det, om vi kikar på Mentimeter resultaten här, så är det ju faktiskt fler som är mer övertygade om att energiomställningen är möjlig efter dagens samtal. Och det tycker jag är väldigt hoppfullt. Och med dessa ord så vill jag tacka för mig. Jag heter alltså Johanna Sandahl, jag är ordförande i Naturskyddsföreningen. Och tack till Kristina Östman som höll en dragning här tidigare. Och som sagt, tack till riksdagspolitikerna som bidrog till en härlig och kraftfull och livlig debatt. Tack så mycket.